Hur viktigt är det för din identitet att vara omgiven av människor som liknar dig själv? Har du någonsin grubblat över det här med att vara svensk? Eller frågat dig själv vad du egentligen är? Att hitta sin identitet är för de flesta ett livslångt sökande. Och det kan vara svårt, särskilt när man definieras av andra hela tiden. Så hur kan man hitta sin identitet utan att låta andra bestämma? När jag var liten så brukade jag önska att jag inte var svart. Att växa upp här på Gotland när man är ganska ensam i att vara liksom icke-vit. Det kan antingen göra att man blir stark av det. Och så kan det väl också hända att man typ inte, alltså vill absolut inte sticka ut eller sådär. Vart jag än kollade så var det liksom ingen som såg ut som jag förutom min syster. Alla runt omkring var vita, plus sen var alla på tv vita, alla på alla kalas var vita. För att inte känna mig utanför så brukade jag väl hålla mitt hår uppsatt. Ganska långt ner på huvudet så att det inte syntes så mycket. Typ skymma mitt hår ganska mycket. Och det blir ganska jobbigt i längden liksom. När man blir äldre så märker man av hur det påverkar en. Men för min del så blev det liksom en drivkraft snarare. Att jag vill inte ha det så här. Jag vill inte behöva känna att jag måste passa in mellan folk som inte ser ut som jag. Jag vill inte känna att jag måste ändra mitt hår eller ändra hur jag ser ut. Alltså när jag flyttade till Stockholm så dels så var det ju, jag träffade ju väldigt mycket andra människor som typ inte var vita. För att jag saknade det när jag var här. Och du bor ju liksom kvar här. Hur känner du att det är liksom nu? Jag har ju bara någonstans funnit mig i det. Och insett att men vill jag fixa mitt hår då åker jag till Stockholm. Och sen har jag väl inte riktigt så här reflekterat mer över det. Men jag skulle ju inte flytta av just den anledningen bara. Alltså jag flyttar ju, när jag tänker på att flytta, då flyttar jag till ett ställe därför att jag kanske ska plugga, därför att jag får ett jobb, därför att jag vill testa hur det är att bo i en ny stad. Jag är inte tillräckligt obekväm med att vara i en sån liksom sits. Jag vill dra mig härifrån för jag hade börjat jag hade fått vänner i Stockholm som var svarta. Jag har fått vänner som inte var vita. Att känna att man äntligen typ någonstans har tillhörighet, att man passar in. Det alltså, är det största typ som har förändrats från att jag flyttade liksom. Men fan, att allting bara är fel jämt. Jag blir så jävla less på det här. Jag blir så jävla arg på allt sån här jävla... Du lyssnar på Arga flickor med Nora Dominelson och Wendy Francis. Och med till studion har vi Alexandra Pascalido. Välkommen! Välkommen hit. Applåd. Vi ska ta en selfie sen. Arga flickor är en progressiv podcast där vi bjuder in olika människor som vi vill samtala med. Alla är icke-vita, främst är de svarta. Vi har samtal där vi liksom kritiserar vithetsnormen och kritiserar liksom samhället som vi har vuxit upp i. Ja, men det är ett andrum för mig. Det är liksom det är något som är jätteviktigt. Så här, jag ville ha rakt hår, jag ville vara fin. Jag ville känna mig som de andra, jag ville bli tittad på som de andra. Liksom. För mig så grundade det sig väl i självhat. Eftersom att jag nu kan tänka tillbaka och se att idag skulle jag aldrig säga så. Eller tänka så. Det blir något speciellt när man så länge har tyckt illa om sig själv på grund av det. När man väl kommer till den punkten att man älskar den man är och alltså, att vara svart. Du är verkligen inte som en typisk svart tjej. Du är väldigt så här svenifierad. Alltså duschade du med din hijab? Du är inte gambian va? Alltså, gambianer luktar konstigt. Jag trodde bögar och svarta var typ varandras motsatser. Har du AIDS? Din pappa är ju från Afrika. Du är så duktig för att vara en afrikan. Vad är du mest? Svart eller muslim?
Pratar du afrikanska? Har du slagits med lejon? Colombia? Men vart i Afrika ligger det någonstans? Ja, men du är ju afrikan. Kan du berätta lite om Kenya då? Du låter inte alls svart. Har du tänkt på det? Vad tycker din pappa om att du är lesbisk? Hatar inte afrikaner homosexuella? Har du lejon som husdjur? Var det svårt för dig att lämna Afrika? Ja, det var jättesvårt. Jag kan inte simma. Jag vet inte vad jag ska göra. Pratar du klickspråket? Hallå, göm er fort innan min pappa kommer och sitter med mörkhyade barn. När jag var yngre tyckte jag att det var knepigt att få min svenskhet och svarthet att gå ihop. Mest för att alla andra frågade alltid vart jag var ifrån egentligen. Ja, min pappa är från Etiopien, men jag är ju härifrån. Man bestämmer väl själv vad man identifierar sig som, eller? Vad gör egentligen någon svensk? Om man är född i Sverige och kanske följer några traditioner. Han har blå ögon, han har blått hår. Bor här och är svensk medborgare? Det får man välja själv. Vad man äter. Traditionerna? Ja, du är svensk medborgare så är du svensk. Nej, jag är svensk för att jag bor här och jag jobbar här och jag har barn här. Vi bor i Sverige, vi är svenska, men jag är kongoles. Okej, så jag är född här och har ett svenskt pass, men jag är varken blåögd eller naturligt blond. Är det kanske afrosvensk jag är då? Vad är det? Vad då för något? Afrosvensk, har ni hört det förut? Nej. Man är svensk fast lite afro inombords. En person som är svarthårig fast svensk. Afrikan, uppväxt här och funkar som en svensk. Din är afro och du har svensk medborgarskap. Skulle du kalla dig själv afrosvensk? Ja, gud ja. Det är. Alltså jag känner mig så afrikansk som bor i Sverige. Ja, jag är afrosvensk varför jag bor i Sverige. Ja. Det skulle jag typ kunna, eftersom min mamma är från Eritrea. Men jag är finsk dock, men afrosvensk, ja. Jag är född i Sverige, men finsk är finsk gambian, så ja. Vad betyder afrosvensk? Om jag ska vara helt ärlig, jag gillar inte det ordet alltså. Nej. Så du skulle inte kalla dig själv för afrosvensk? Nej. I'm just me. I'm just me. Det finns inga afrosvensk. Det finns bara svensk. Så är det. Att acceptera sin svarta svenska identitet kan ta tid. Kanske är det för att samhället lär en att man ska hata sig själv. Eller för att folk omkring en, medvetet eller omedvetet, försöker få en att tro att man inte kan vara svensk bara för att man inte är vit. Förut, då brukade jag svara så himla snällt på frågan vart jag är ifrån egentligen. Men jag gör inte det längre. Jag är svensk och resten, det angår faktiskt ingen annan. För det första, det är ett begrepp lånat från USA. The African American, alltså det är det som de kallar svarta, eller hur? Men det är ingen som säger European Americans till de här anglosaxerna ju, eller? En hel del svarta som kom dit har varit där längre än många vita. Så jag vill inte gärna bli kallad afrosvensk. Alltså när jag var riktigt ung, då var jag var från orten. Ja. Sen efter det, jag var eritrean. Ja. Sen när man växte upp, okej, hej, jag är svensk. Ja. Och sen nu har jag hört, jag är afrosvensk. Men kan inte du vara allting på en gång? Det är det, jo. Men kan inte du vara allting på en gång? Jag är svensk och afrikan, men jag vet inte, det här just termen afrosvensk. Ja, det är termen som stör dig. Det stör mig. Jag tror det som stör dig, det är det som stör mig också. Med det här begreppet, det är att det används oftast av den känns så här elitistisk ibland. Absolut. Den känns det känns som en typ akademisk term. Typ afrosvensk, jag är afrosvensk. Men jag ser mig också som svart. Och jag föredrar hellre att säga att jag är svart än att säga att jag är afrosvensk. Men rent tekniskt så är jag också afrosvensk om man säger så. Att kort och gott beskrivas som svensk verkar inte vara så enkelt. Svart, invandrare,
mixed, adopterad, exotisk, mörk och så vidare. Varför inte bara vara svensk, eller varför måste man ens kategoriseras in i olika fack? Och det här med att vara afrosvensk, vad är det egentligen? Ja, det betyder en person som har härstamning från Afrika på något sätt. I vardagligt bruk så kan man säga personer som är svarta, som ses av andra och definierar sig själva som svarta. Begreppet afrosvensk har alltså egentligen inte att göra med vilket land du eller dina föräldrar härstammar från. Inte heller påverkas det om du är mixed, ditt namn eller vilken tro du har. Så varför finns begreppet? En del ser det som att ett begrepp som afrosvensk klumpar ihop folk. Men om man är svart och bor i Sverige så spelar det kanske inte så stor roll om man härstammar från Kenya eller Nigeria eller Colombia. Utan det viktiga är hur man bemöts av andra här i Sverige. Afrofobirapporten från 2014 visar att svarta i Sverige diskrimineras när vi söker jobb, lägenheter och tar oss in i olika rum. Svarta är även utsatta för flera hatbrott än andra grupper. Även antalet hatbrott som begås då är vi svarta mest utsatta. Alltså får vi uppleva samma typ av rasism i Sverige på grund av vår svarthet. Alla grupper som drabbas av rasism måste kunna benämna sig själva för att kunna samlas och stå upp mot den rasismen. Och tack vare att vi har begreppet afrosvensk så kan svarta svenskar göra det. Så begreppet afrosvensk är ett sätt att få syn på rasism och orättvisor, och vad du vill kalla dig, svensk, svart eller afrosvensk, det är helt upp till dig. Mitt namn är Ison Glasgow, jag är ena halvan av Ison och Fille. Och om jag hade chansen att prata med mitt 15-åriga jag så skulle jag gett de här tipsen. Du kommer springa på många motgångar och du kommer få springa upp många uppförsbackar. Men jag garanterar dig, om du kämpar på så kommer det vara värt det. Ison, ser till att våga uttrycka dig själv och ta plats i den här världen. Våga tro på dig själv, våga tänka större och dröm stort.